I veckans avsnitt får tittarna följa med hem till paret, där Christian berättar att han drabbats av svåra smärtor efter natten. Anledningen? Han har fått ryggskott och detta hörs ordentligt i programmet när Bauer tjuter och skriker aj om vartannat. Pernilla förklarar läget. Vi är mitt i slutet av turnén med hybris och samtidigt repeterar vi Peter Pan och så ska vi också packa upp i det nya huset. Min kära Krille har gjort en otrolig insats i flytten, men man skulle kunna säga att det här ryggskottet kommer lite olägligt, säger Pernilla Wahlgren i programmet. Pernilla berättar att hon själv aldrig drabbats av något ryggskott och därför inte riktigt kan relatera till kärlekens smärtor. Ryggskott är så omanligt, säger Pernilla, uppenbart skämtsamt och med ett leende. Hur fan kan du säga omanligt? Hur många har du träffat som haft ryggskott? Säger Bauer, också halvt på skämt. Samtidigt visar hon också förståelse för kärleken. Lite senare åker Bauer till naprapaten för att undersöka detta närmare och när Walgren ser hur han får kämpa hårt för att hens ta sig till bilen mjuknar stjärnan. Jag måste säga att det verkligen verkar som att Christian har ont. Vet du vad, jag ska inte säga att han är hopig jag måste öva på att tycka synd och ta hand om honom, säger Pernilla Wahlgren.